Det känns lite konstigt så här dagen efter. Det... Jag hade väl för höga planer om hur allting skulle gå. Och efter att de andra två tjejerna åkte igår så... Ja, så kan man bli missnöjd. Det är så det är med känslor och kärlek. Vill du följa med på en liten ritur ner till sjön? Ja, det vill jag. Ah, hjälp! Fan, har du ett par skor? Ja. Som du inte är rädd om de är blöta? Ja, jag hämtar dem. Jag är glad att Ida stannar kvar. Och det är ju strångt av henne. Jag har inte badat, jag har inte suttit två stycken på han innan. Nej. Eller haft två stycken personer på han. Spännande. Men han har blivit så tjock och stor så det borde du klara. Och det har jag ju sagt till Ida med att jag ville verkligen ha kvar henne. Det var inte så att det var henne jag skulle peta ut och behålla de andra två, utan henne vill jag verkligen ha kvar. Det är dumt, jag brukar rida med sadel, men nu tänkte jag nu ska vi ner och bada. Så då får vi ta, det är bara att testa och hoppa upp. Testa hoppa upp, men du, jag går fram lite här då. Ja. Efter att Mikael och Matilda åkte hem, då såg man ju ändå på Erik att det tog lite. Och han sa ju det också, att han såg det som ett misslyckande hos sig själv. Sådär ja, men du har ridit innan. Ja, det har jag, men det var jättelänge sedan. Men vi pratade ju ganska mycket på kvällen och jag frågade ganska mycket och jag ville ändå att han skulle berätta så att man kan dela det tillsammans. Så vi fick ett väldigt gott samtal. Och därför känns det jättebra idag. Känns det tryggt? Ja, denna hästen är bra. Han är som sagt bara lite tjock nu, men han är snäll. Ja, nu kommer du få hästhår överallt. Ja, det känns bra. Nu känns det faktiskt jättebra. Det är ingen prestige. Hon behöver inte jämföra sig med någon annan. Och jag behöver inte jämföra henne med någon annan. Utan jag behöver bara tänka på vem hon är. Det var väl också en sån där dum förväntan man hade inför detta. Att nu för första gången ska man bli redigt pangkär. Direkt sådär. Men det har jag också kommit fram till att sån är jag inte. Men visst har jag känslor för henne.